Jag tror vi har 400 pall på lager och gott och blandat, så det är lite utspritt. Min personliga favorit i gott och blandat på sådana är revolven i lakrits. Här har vi cirka 40 000 pallplatser i lager. Och på Snogs hela lager är 35 000 kvadratmeter. Och vi nyttjar en stor del av det. Härifrån går allt till våra butiker eller grossister. Oftast har de stora dagligvarukoncernerna egna grossistlager där de får sedan försörja sina butiker. Men vi skickar också direkt härifrån till våra danska butiker i vissa fall. Och danska grossister och norska kunder. Så vi försörjer hela Skandinavien härifrån. En av de stora fördelarna med att använda en tredjepartslogistiker är flexibiliteten. Och det var en av nyckelorsakerna till att vi valde just en tredjepartsaktör för vår logistik för Skandinavien. Deras volymer svänger från 30 till 45 000 pall beroende på efterfrågan under året. Vissa har vi väldigt hög lageromsättningshastighet på, vissa lite längre. Det beror på efterfrågan helt och säsong. Ibland går det bara in och vänder, medan andra tider bygger vi lager för att kunna möta en kanske en peak i efterfrågan. Vanligaste orsaken till att företag outsourcar sin logistik är att de behöver mer utrymme för sin produktion, det vill säga att de börjar bli trångbodda, eller de väljer att fokusera på sin kärnverksamhet. Vi genomförde under 2011 en väldigt stor analys över hur vår lagerstruktur skulle se ut i Skandinavien. Och där kollade vi på flera olika alternativ, bland annat ett Norge-Sverige-lager med ett eget lager i Danmark. Men efter många analyser så visade det tydliga resultatet på att ett centraliserat lager för Skandinavien är den bästa lösningen. I dagsläget så hjälper PostNord oss med en betydande del inom displayproduktion som handlar om att vi bygger och manipulerar säljfärdiga produkter på lagret som kan gå direkt ut i butik. Utöver flexibiliteten så ser vi också en väldigt positiv effekt i att kunna få en transparens i kostnadsstrukturen för att kunna verkligen kunna se vad kostar vad. Vi är mycket nöjda med det samarbete vi har med PostNord, och ett av de viktigaste kraven som vi ställer på en tredjepartsaktör är att hela tiden vilja arbeta med ständiga förbättringar och göra oss mer effektiva i vår verksamhet.